klart för spel från Estrada Alingsås, andra VM-kvalmatchen Sverige mot Malta. Kadivar kommer runt och så spelar han Fehim Smailovic, 1-0 Sverige efter 2:25 på klockan. Kadivar. Martina Tailayafi tillbaka till Nima Kadivar som skjuter och så kommer skottet i mål. Ja, första målet i tävlingssammanhang då för Martin Atay Najafi, 2-0 Sverige innan 4 minuter på matchuret. Vilken drömstart. Söderqvist. Smailovic, ja, den bollen når fram till Hiseni och här har vi ett svenskt 3-0-mål. Petri Tjubi är det som är sist på bollen, men vilket anfall. Det är väldigt mycket tid kvar i Sverige. Det är nog inte bli allt för bekväma. Här kommer i alla fall ett reduceringsmål. Mark Summit reducerar, men det är knappt 12 minuter kvar av den här matchen. Till slut så kommer ett förlösande 4-1-mål. Frågan är om det här i alla fall tar luften ur Malta. Martin Atay Najafi. 2-målsskytt. Sverige leder 4-1. Och då fel passning och här kommer nästa läge. Och här nästa räddning Solberg som gör en enastående match i Sveriges mål, överlägset en svensk som presterar på högst nivå idag. Malta kassen, men går tillbaka bollen snabbt. Solberg, ska han göra mål? Det vore han ju värd. Tjubi, ja, han släpper den oerhört elegant till Nima Kadivar som gör mål för andra matchen i följd. Sverige gör 5-1 på Malta. Och där går slutsignalen och vi konstaterar att Sverige har tagit sig vidare till main round i detta VM-kval. Detta efter seger då först igår mot Armenien 3-1 och här mot Malta med 5-1. Ja, det var inget snack om saken.